Va? Vem är det här? Ja, hej. Det är bara jag, Göte. Göte Johansson som sagt var. Ja! Tjena, Göte! Hej, Göte! Ja, hej, hej. Jo, jag ville bara rapportera lite om en informell pressträff här hemma vid. Ja. Som vi hade med vårt centerpartistiska kommunalråd Errol Svensson. Ja. Det blev ju lite schaballer kring det där, Inga. Ja, så blev det. Ja, det var ju Rune Örjan då. Han representerade Nordöstran. Mm. Och så var det Kurta. Han med solariet Hawaiian Sunset, som ni vet. Ja, just det. Han har nämligen startat närradio. Alltså. Det är snusk och dåliga historier på nätterna. Ja. Och så är det folkmusik och nyckelharpa och sånt där på dagarna. Ja, det är när myndigheterna hör på. Ja, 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 ja. Och så var jag där då som fri skriftställare och rapportör. Självklart. Det hela utspelades i Kurtas representationsvåning. Mm. Det är alltså hans lilla pentry där bakom i solariet. Och så hade vi köpt upp pizzor då från Ciao Ciao Bambina en stund den sista. Ja, och så skulle vi då, vi skulle då reda ut förhållandet där mellan Errol och pressen som sagt. Ja, ja. Hur gick det då? Ja, Errol Svensson är ju lite begiven på start ibland. Alltså. Och Kurta, han hade ju lite dunder där hemma och så var det ju, då var det ju klippt. Ja, ja, ja. Klippt? Hur då klippt? Ja. Errol blev lite läppaletter och runder om fötterna, man säger sådär va. Ja. Han börjar svära där fram på småtimmarna och säga att han innerst inne var moderat istället för centerpartist. Och att han för sin del inte kunde begripa varför man skulle decentralisera så förvaskat. Det blev ju så dyrt. Oj, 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 oj. Ja, och så rundade han av hela salvan med att säga att Fälldin, det var allt en riktig fähund det. Det var kolossalt. Minst sagt, uppseendeväckande. Ja. Rune Örjan, han blev också väldigt upphetsad av det här. Så när han kom tillbaka till Nordöstran så skrev han ju ner vad Errol hade sagt och så tryckte de av det då i Nordöstran efter några dagar då förstås för att nyheten verkligen fick ligga till sig lite grann. Ja, just det. Mogna om jag säger sådär. Ja. En nyhet ska ju vara lite mogen helst, resonerar man på Nordöstran. Jaha, vi har hört det. Ja. Ja, och sen så drog ju stora dementiapparaten igång där. Ja, den bestod av Errol och två jättelika lantarbetare som stövlade upp där på redaktionen för ett informellt samtal med chefredaktören den här gången. Mm. Ja. Errol, han gick ju på hårt. Jag tar aldrig en dröppe, försökte han med. Ja. Ja. Och det kan de här två intyga, sa han och vinka åt drängarna. Ja. För övrigt, sa Errol, för övrigt så har jag aldrig sagt att Fälldin är en fähund. Det är en ren missuppfattning. Jag kan möjligen ha frågat Fälldin, han har fällt en hund. Ja, så där höll han på. Ja, efter känt mönster. Ja. Men så satt han där med hatten på sig hela tiden, Errol, alltså. Han såg ganska ankommen ut. Oj då. Men han ville inte ta av sig den här. Och sen när han skulle gå då, i dörren, mötte han pastorsadjunkten som var på väg in med predikoturerna. Mm. Och då som en ren reflex i vördnad inför kyrkans man, då lyfte han äntligen på hatten. Och då föll en jättelik isblåsa till golvet. Stor som en handboll. Ja. Så det kom ju aldrig in om dementier Nordöstran, som ni kanske förstår. Nej, just det. Mm, det kan man förstå. Ja, chefredaktörerna sa att visserligen så är Nordöstran ganska makthavarvänlig oavsett vem som har makten. Men det finns ju ändå gränser. Ja, det gör ju det. Det är ju sant. Någon gång så finns det väl även lite heder i tidningsmannakroppen. Säger det, brukar du säga. Ja. Det här är Göte Johansson, direkt för Metropol, ur pressens underbara värld. Ja, tack ska du ha, Göte. Det var... Tack ska du ha, nu ska jag ut i fredagskylan. Jaha, är det alltid på fredagarna där du bor? Ja, det är allt vi har att roa som är på fredagarna. Det låter kul.